man tittar på foten så är den ljusgul till guldgul. Och liksom trattkantarellen är den i svampen ihålig i stammen här. Och trattkantarellen är just den enda svampen som man kan förväxla med gul trumpet. Men det gör ingenting eftersom båda är väldigt goda matsvampar. Den gula trumpeten växer i fuktigare mark än trattkantarellen. Det finns svart trumpetsvamp också. Från slutet på juli fram till mitten av oktober. Någon förväxlingssvamp finns inte. Den är lätt att känna igen, men svår att hitta. Nästan ingen annan svamp är så skicklig på att kamouflera sig och smälta in i omgivningen bland multnande löv. Men den är värd lite extra ansträngning. DNs matskribent skrev lyriskt: att äta svart trumpetsvamp är som att bita en ängel i benet. När du väl hittar den ska du minnas platsen, för den kommer tillbaka år efter år. Om vi nu tittar på hattens översida så är den brun, det kan man se på den där svampen, till svart. Och fruktkroppen är trattformig. Och foten, den är smal och grå till svart. Och den är mörkast ner till. Svampen är ihålig. Och svampköttet är väldigt tunt och lite läderartat om man känner på det. Stolt fjällskivling tror sig de flesta känna igen. Men den har en nära släkting som faktiskt är giftig. Den rodnande fjällskivlingen. Den mest markanta skillnaden ser du på foten. Den stolta fjällskivlingen har fjällig fot, medan den rodnande har en alldeles slät fot. Ringen på stolt fjällskivling är ofta större och går lätt att skjuta uppåt på foten. Fingersvampar är lätta att känna igen som grupp, men sedan blir det svårare. Gul, guldgul och lömsk fingersvamp liknar alla varandra. Det finns fler än 50 olika sorters fingersvampar i Sverige, varav flera är giftiga, om än inte livsfarliga. Vi ska titta på två slags taggsvampar. Den bleka är den som är finast. Den växer i alla slags miljöer. Hattens översida är svagt rödgul. Om vi tar och vänder på svampen så ser vi de här små taggarna som finns på undersidan. Och de sträcker sig oftast ner på foten så här. Ju mer utvuxet exemplaret är, desto tydligare ser man de här taggarna. Den är också lite gräddvit på undersidan. Om man tar och delar på taggsvamparna så ska vi se att den har ungefär samma rödgula färg inuti som utanpå. Den här börjar växa från tidig höst till sen höst. Du kan hitta den i alla slags skogar, från blandskog till ren barrskog. För nybörjare kan det ibland vara svårt att skilja mellan fårticka och blek taggsvamp. Fårtickan till vänster och taggsvampen till höger. Den vanligaste förväxlingssvampen till blek taggsvamp och i viss mån till kantarellen är den rödgula taggsvampen. Den har samma färg som kantarellen, men vänder du på den så avslöjas den direkt. Taggar på undersidan. Fjällig taggsvamp hittar du oftast i stora grupper. Hatten är gråbrun med tydliga mörkbruna fjäll. Taggarna är grå och foten ljust grå. Unga exemplar går att använda som matsvamp. Men fjällig taggsvamp är ingen delikatess. Trattkantarellens hatt är trattformad precis som namnet antyder. Och hattens ovansida, den är ljus till mörkt gråbrun.
Foten på trattkantarellen, den är små.